Tjena gänget och hjärtligt välkomna ska ni vara till Frolovic-serie. Det var några dagar sedan, men det är också för att vi har haft mycket annat för oss som ni har sett i sociala medier. Om ni följer mig på till exempel Instagram så har ni kanske inte missat att jag var i Finland på turnering och så vidare. Så Frolovic, han är ju under försäsong så han fick liksom chilla ner lite grann, om man säger så. Men nu är vi tillbaka och jag har tagit feedback från er också. Många av er vill att vi ska ta oss snabbare genom karriären. Så det vi kommer göra nu är att vi kommer kika hela tiden på kalendern. Kanske simulera 3-4 matcher, spela en. Simulera 3-4 matcher, spela en. Jag tror ni är med i alla fall på hur det kommer funka. Vi har ju en försäsong nu, en europeisk cup där vi spelade första matchen. Gjorde vårt första mål för säsongen. Som ni ser här. Frolovic gör sitt första mål för säsongen. Och det är inte jätteintressant egentligen att jobba en försäsongsturnering för Frolovic. Han är ju mer ute efter att ha en riktigt, riktigt bra säsong med Juve. Och även förhoppningsvis kunna kliva in och få lite europeiskt spel. Ja, det är exakt så det heter. Är det så att ni gillar att vi kör vidare med Frolovic så får ni fortsatt tumma upp det här. Det var jävligt bra feedback på förra avsnittet, det var kul. Vi tränar naturligtvis, vi tar som vanligt våra gamla övningar. Vi har ju A och B på de här, så det duger. Han ska inte bli för bra. Nej, men vi har ju skott och dribbling som vanligt vi jobbar med. Det var ett tag sedan jag var inne i det här alltså. Ja, alltså när jag spelar in den här videon så har jag ju faktiskt inte alltså varit inne i spelarkarriären på typ över en vecka. Så det är lite så här att ska se, effekter, avkastning på ett idrottsakademin. Vi gick back 40 000. Den fina investeringen, helt ärligt. Är det så illa? Oh shit, 5 miljoner investerade i förnybar energi och grejer. Vad har vi då? 574 000. Vi har ju inte allt för mycket som vi ska köpa liksom. Skänk pengar till sjukhus 500 000. Det kan man göra. Klippa poäng får man hur mycket som helst då. Men vi måste vara försiktiga med dem där. Vi vill ju helst bara använda de här som man får bonusar i. Så att vi inte tappar heller vår ensamvarg status. Låt oss ta oss vidare till matchdagen. Det är alltså Chelsea som står för motståndet. Vi simulerar den här matchen med Frolovic. Det är Frolovic som gör mål i 51 minuten. Vi torskar dock, det är Sterling, Kukureya och Pepe som gör mål. Pepe? Han gick till Arsenal en gång i tiden. För några år sedan. Vi gjorde mål i alla fall. Vi är kvar i startelvan. Tränaren var inte helt nöjd även om vi näta. Personlighet. Oh, har vi låst upp en sån här? En femte. Grad 5. Okej, chippa slut. Kraftskott. Nu är ni ju, vi hoppar ner här ska vi se då. Ner ska vi dit. Det är de här specialerna vi kan välja mellan. Vart ska ni vara någonstans? Där uppe kanske. Första tillslaget, mindre felprocent. Han tar emot bollen, kan snabbare växla till att dribbla med bättre kontroll. Eller kraftskott, snabbare och hårdare. Alternativt de här då, precisionsskott, fasta, klinisk och långpass. Chippa slut känns ju lite trökigt. Powershot eller precisionsskott är jag ju mer sugen på. Alltså powershot är lite kul ändå. Vi kör powershot tycker jag. För att behålla den där. Så torsk mot... Vad vill du då? Agenten? Du är på väg in i dina bästa år nu. Det är kul att se att du börjar befästa din plats i starten. Varje match är ny möjlighet. Fortsätt jobba hårt. Ja. Jo. Oh, hade hon en ny... Nu ska vi se. Hade hon en ny klubb som hon ville att jag skulle gå till efter säsongen? Level 31. Tre nya färdighetspoäng. Se där ja, det händer ju grejer direkt i det här avsnittet ju. Investeringar, Liabert, investeringar, men det var väl de som vi redan inkasserat där ju. Så det var ingen nytt från Elia. Men däremot spelutveckling är intressant, vi har tre nya här. Skottet kan ju bli ännu bättre. Straffar, frisparksprecision, volleyskott. Vad har vi här då annars? Avslut kan bli ännu bättre. Långskott och skottkraft. Passningarna är ju inte superbra. Inlägg och sånt där känns lite onödigt. Det har vi pratat om förut. Det är långpass och kortpass. Jobba hela vägen ut i kortpassen för att få den bättre. Det skulle vi kunna göra för allt annat är rätt bra faktiskt. Vi gör så. Och tar Frolovic vidare där. Vi har nästa match mot Athletic Club de Bilbao. Så vi ska se vad vi kan göra här. Vi hoppas till resultat. Kom igen Frolovic. Gör någonting bra här. Han gör mål igen. Okej, okay. Och vi vinner med 3-2. Gjorde han ett? Han gjorde ett mål. Vlahovic gjorde ett, Frolovic gjorde ett och Declan Rice. Nej. Declan Rice.
Är det sant? Vad har vi för monsterlag? Vad har vi för monsterlag i Juventus? Oj, jösses. Var tittar jag? Nu har vi lite aktivt sitt röv. Var tittar jag? Jag måste gå och kolla på truppen såklart. Oh, här har vi massa grejer. Nej, vad dum jag. Beslut här. Beslut. En ny spelare har anlänt. Där, det här kommer han nu, Rice. Okej, det är en ny, okej. Hjälp klubbens nyfärg att finna sig till rätta. Det kan vi göra. Aha, jag fattar. Okej, så var med i där. Schmack. Får massa pengar. Sponsra fotografering får vi pengar. En dokumentärserie får vi pengar. Beats-ambassadör. Pengar. Har vi inte redan fått det här? Okej. Publicera en självbiografi. Det är tidigt du från. Det är ruggigt tidigt för Frolovic kan jag säga. Var med i en frågestund. Ja. Nu har vi ju 952 000 att investera. Investera i ett tech-startup-företag. Pris 750 000. Det gör vi. Svindyrt, men det blir bra. Vi sätter in pengarna så att de får, så de får arbeta. Okej, så ingenting mer i europeiska kuppen nu. Utan nu tuggar det egentligen på fram till ligastart, eller är det så? Vi är ju kvar i startelvan. Sen har vi Monza i ligan. Premiären för Frolovic i Serie A. Det här är intressant ju. Det här är ju intressant. Skaderapport Perin. Mattia Perin, axel och led, 7 veckor. Okej, så länge inte Frolovic åker på det där så är det ju bra. Spela stats. Lagstatistik. Kan se där, vad har vi för... Nej, inte så. Ah, ja, vi kan ju gå in på Juve. Chesney, Frolovic, Milic, David har vi där. Vlahovic, Kostic, Chiesa, Vea, Rabiot, Arturo då. Locatelli, Declan Rice är ju sjuk alltså. Fofana. Bremer, Tabsoba. Ja, det är lite spännande spelare ändå. I... Lite spännande, har vi ännu mer här, idrottsakademi tillgänglig. Hur mycket pengar har vi? 436, alltså vi har så mycket pengar hela tiden. Investera i sportutrustning, var tog idrottsakademi vägen då? Eller var de färdiga eller någonting? Nej. Där, idrottsakademi, 250. Den vill vi göra. Nu är vi ner på 186, nu behöver vi spela match. Och jag vill spela premiären, det känns ändå kul tycker jag. Att spela premiär för Frolovic. Jag menar, det är det här jag pratar om. Att vi ska gå in och spela vissa matcher. Och sen vissa simulerar vi liksom. Men matchdag mot Monza, det är klart vi vill in och spela här. Och han värmer. Han är i gymmet. Och det är samma gym till alla lag. Men så får det väl vara. Det är fortfarande steg framåt från vart B-Pro nu. Mm-hmm. Ta inte i så du spricker. Några besvikna kanske. Han går dit aspepp. Den kommer Frollo. Skakar i huvudet. Nu ska vi se då. Frolovic. Ajemen. Ajemen. Nu ni. Det är alltså debut. På riktigt då i Juventus. Han gjorde mål i alla försäsongsmatcher. Vilket är väldigt, väldigt starka papper. Vi spelar bredvid Vlahovic. Men i lite mer av en offensiv roll. Om Vlahovic faller tillbaka lite, såg det ut som på pappret i alla fall, så går vi lite mer offensivt. Så vi får se vad vi kan göra här helt enkelt. Vad har vi för utmaningar för matchen då? Målsättningar. Matchbetyg på 10, skjut på mål 4 gånger. Ja, det kan vi väl göra. Det känns som vi kommer vara heta den här matchen. Det känns som vi kommer, visserligen borta match mot Monza, men alltså det är ju fortfarande alla möjligheter här ju, tänker jag. Nu är det Frolovic. Vi får ta lite lugnt. Dewsbury Hall. Han är här tydligen. Bra, det är vinter. Vlahovic. Jag går i djup. Okej, jag håller mig på min höger. Vi spelar Vlahovic. Vi tappar den mot Balerdi. Nu kommer Caprari upp centralt då, över mittlinjen. Spelar tillbaka den till Pessina. Gå och jobba centralt gör de just nu, Monza. Luis. Försöker nå ut den till höger kanske. Vi lyfter vår backlinje på ett bra sätt. Det är Bremer som är aktiv i den och styr och ställer. Men det är Monza nu. Luis in i straffområdet. Klackar ut den till Kiura. Som kan lägga in ett inlägg möjligtvis. Nej. Rullar till exempel tillbaka till Kostic. Nu är det Caprari dock. Nu gäller att du är med, Chesney. Nu gäller att du är vaken, Chesney. Bra, det är vinter. Bra, Vlahovic. Och Declan Rice. Mäktigt att vi har Rice där alltså. Frolovic.
och Vlahovic. Alltså vad är det för duo där uppe? Vlahovic, Frolovic, det är mäktigt ju. Och Kostic. Frolovic. Frolovic, vad är det där för... Banne mig, värdelöst avslut. Helt ärligt, vad är det där för avslut? Kolla, kolla. Jag tänkte göra ball rolling kan jag ju berätta. Men det blev det absolut inte. Ja du, jag förstår att du är besviken på sidlinjen. Kragno nu, lyfter lång. Frolovic behöver vara med. Kan såklart ta emot den här bollen från Rice. Jag finns i ytan. Jag finns i ytan, Rice. Bra, spelar ut den till Sekulov. Taylor. Åh, här ska vi se då. Vlahovic nu. Vlahovic petar ner åt hörnet. Då rör vi oss in i straffområdet. Vlahovic, vad är det där? Helt ärligt, Dusan. Oh, Gonçalves. Från Sporting. Alltså är det till oss? Har han gått till oss? Eller vad var det? Det stod liksom inte övergång. Han kan inte ha gått till Monza i alla fall. Det hade ju varit orealistiskt deluxe. Balerdi nu. Gör bort Frollo. För de försöker bryta också. Få lite minus där säkert för han gör det. Jajamän, förbättra tajmingen vill de att vi ska göra. Ljusberg håll. Pessina lyfter en fin boll ut till vänster. Vi har Saruri på bollen. Försöker utmana sin ytterback. Öges överstegsfint försöker hitta in i ytan. Men Sekulov ligger på rätt sida. Sekulov försöker återigen. Nu är det Luis inne centralt. Chesney får vaken. Pessina med skottet. Chesney och det är mål! I premiären efter 26 minuter på hemmaplan så gör Monza 1-0. Ettan har inte kommit upp på tavlan än. Är det så att... Nej, det kommer vara mål. Och det är... en Serie A-start för Monza som startar på bästa möjliga sätt. Det är inte en Chesney mål, eller? Nej, det är inte alls Chesney mål. Vart tar vi Chesney då? Matteo Pessina gör mål efter 27 minuter i alla fall. Och Frollo, hallå, vi vill ha boll. Nu sätter vi igång det, Vlao. Det är också första gången vi inte startar med avsparkarna. Det är något nytt för Frolovic. Ranocchia, det är vinter. Alltså det är ett lag som består av många spelare som jag har halvdålig koll på. Det ska jag säga. Scalvini, Rice. Men det har också gått ett par säsonger. Vad är det där, Frollo? Helt ärligt, Ljusberg hål istället. Caprari nu. Ska Monza gå in och vinna mot... mot Juventus här i första matchen. Pessina. Oh, han skulle ha gått själv. Det fanns ju alla möjligheter. Frolovic, putter lite höger. Nu går vi, Sekulov. Sekulov, nu går vi. Nu går vi, Sekulov. Vi spelar in den till... vilken dålig pass till Vlahovic. Vi har inte riktigt fått till samarbetet där än. Det är någonting som är lugnt att säga. Och här kommer de i mer Monza. Nu är det Saruri där. Tillbaka till Valotti. Kommer det skott utifrån möjligtvis? Nej, vi täcker av bra ytorna. Spelar tillbaka till Saruri. Rör sig över banan, spelar in till Caprari. Fint i Dewsbury Hall, skottet kommer precis emot. Det är precis utanför för Dewsbury Hall. Vi hade svårt att se vart den bollen riktigt tog vägen. När... vem är det vi har? Vem? Pinsoglio? Förlåt? Pinsoglio är vår keeper. Jag trodde vi hade Chesney, men tydligen inte. Vi går till halvtid i alla fall. Vi ligger alltså under i premiären med 1-0. Frolovic. Det är, nu får du banne mig, vi har inget skott på mål än så länge. Vi skulle ha fyra, sa vi, kom igen nu. Kom igen nu, Vlahovic hade lyft ner lite grann. Vi behöver göra lite individuella mål naturligtvis. Vlahovic, finns någonting att spela här? Ranocchia, Vlahovic. Och vi går på ett skott på mål. Ja men det är bra för Vlahovic, vi får ut den till hörna i alla fall. Måluppdatering från Alex Scott, det behöver ingen. Sekulov kliver av, Solé kommer in. Alltså det är mycket gubbar som sagt som man har dålig kläm på här alltså. Men det har också spolats fram ett par år. Det kan vara folk som har levlat upp mot vad man själv är van vid. Kostic till Ranocchia, till Scalvini, Vlahovic, tap in, det är mål! Frolovic är mål i sin debut, han kvitterar på bortaplan mot Monza. Han gör en fin liten tap in efter en snygg framspelning från Vlahovic. Och det är klart han är nöjd här, Frolovic. Han firar i klump med Veselan och sitt lag medan hemmasupportrarna är riktigt besvikna. Och nu är det dags att gå för segermålet naturligtvis. Dewsbury Hall, Pessina, Valotti, kan vi bryta den högt då? Luis driver istället. Spelar ut den till Saruri. Som tar sig också förbi sin försvarare. In i centralt nu, Luis gott och det är mål! Monza svarar direkt! Vad är det här för start på säsongen för Juve? Vilken uppförsbacke i första matchen. Här tänker man kanske att det ska vara en walk and talk-seger, men icke! De är som tokiga på läktarna också. Studsar runt. Och det kan jag förstå med tanke på att man har gjort två mål på Juve. I första matchen.
Hallå Vlau, nu får vi banne mig. Nu får vi ju börja leverera. Vi släpper ut den till vänster. Nicka hem den då. Caprari, men åh, vad dåligt. Djursberg Hall igen. Djursberg Hall har ju dominerat på mitten. Men Frolovic plockar upp den. Djursberg Hall tar den återigen. Spelar in den till Pessina. Vi måste sätta högre press nu i laget. Vi måste sätta högre press. Härligt. Bra, Declan. Det är otroligt att vi har Declan Rice i det här. Solé, men du kan inte vända... 61 på klockan. Det är mål som behöver göras, vet du. Bra gänget, Taylor. Härligt. Spelar vi in den till... Fofana där, ja. Som har kommit in. Vlahovic nu. Fofana går det där. Taylor, vidare till Frolovic. Skottet! Och det är mål igen! Det är mål igen! Han bara får bollen och smack, säger det. Vi har ju höjt svårighetsgraden, det vet ni. Vi gjorde det i förra avsnittet. Så vi har ju steppat upp svårighetsgraden för Frolovic. Men han tar emot den, han nätar igen. Han är livsfarlig uppe. Kolla! Kolla löpningen han tar. Så tar han sig förbi nummer 14 i Monza. Och smack, säger det bara. Det trycker det i avslutet. Och han gör sitt andra för matchen. Frolovic med sträckt vrist. Och det finns ingenting de kan göra. Finns ingenting han Kragno kan göra i mål där. Nej, nej, nej. Vi har kvitterat återigen. Och se om vi kan jobba in ett segermål också. Declan Rice. Fin boll ut. Frolovic förlänger bara vidare. Solé nu. Här har vi pass igen. Här spelar vi tillbaka. Vi spelar en till Fofana skottet. Och det är nära Kragno lyckas styra ut den till hörna. Nu är det tryck från Juve. Ett fint uppspel genom hela laget egentligen. Och vi får ett bra avslut på mål. Petagna kliver ut. Och Frolovic vill ha den. Frolovic vill ha den. Kommer också få den där. Gå för Bissan. Missa boll. Taylor nu. Taylor nu. Frolovic. Och så dragback. Skoja bara. Vrider in sig nu. Snurrfinten. Nej, han försöker vända och vrida. Ni har sagt att jag ska vara med ego. Då tappar han också bollen Frolovic. Spelar in den tillbaka till Fofana. Fofana med boll centralt nu. Spelar tillbaka till Frolovic möjligtvis. Frolovic kör ytan. Frolovic får den. Inte Solé. Solé bryts. Fofana. Taylor. Skott från Taylor i mål! Det är Taylor som ger 3-2. Det är slutläget för Monza. Vi är 3-2 nu. Oj, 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 vad gott. Oj, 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 vad gott. Vilket lag. Vilken mentalt stark prestation att vända runt där. Nu gäller att vi inte tappar såklart, men det ska det väl mycket till. Klockan har slagit 80 minuter. Declan Rice med en fin boll. Vlahovic där. Vi har inte bytt ut någon av våra strikes i den här matchen. Jag tycker Vlahovic har varit lite osynlig, men... Okej, det där kanske är onödig boll. Vad händer? Domaren! Domaren! Vlahovic blir ju helt överkörd där utanför straffområdet. Caprari ställer åt andra hållet. Det kan komma kontring för Monza. Ut långt till vänster till Saruri. De fyller på med folk in i straffområdet också. Saruri nu släpper tillbaka den till Pessina. Skottet möjligt tills att det kommer. Det kommer inget avslut på Pessina. Det spelar ner fint. Petagna skottet. Och det är mål. Det är utjämnat i 88 minuten. Petagna gör det. Och det kan vara så att Juventus inte får med sig full poäng ifrån första matchen med Frolovic från start. Det är en jättefin djupledsboll. Bremer går lite bort sig. Och då är det Scalvini som inte håller sin gubbe. Det är faktiskt dåligt markeringsspel. Vad gör du, Scalvini? Är du inte riktigt vaken? Hallå, du joggar efter boll. Ja, du. Ja, du Vlahovic. Vi behöver gå här nu. Du förstår det, va? Vlahovic behöver ta sig igenom både en och två Monza-spelare. Spela ut en fint i alla fall till Solé. Här behöver det komma någonting. Solé, du kan inte missa den passen. Det kommer domaren förmodligen blåsa av om inte det är så att de kan gå på kontring i Monza. Monza med bollen längs vänsterkanten. Det går lite segt, men han tar sig ändå förbi där. Eller Luis. Luis möjligtvis att det kan komma någon sista för Monza. Det hade varit helt bedrövligt om det blir någonting här. Monza sätter den bakåt, Caprari. Och det är fortfarande boll där, men det blåser domaren av. Det är 3-3 i den här matchen efter två mål av Frolovic. Det är mål från Pessina, Luis och Petagna. Samt från Taylor och Juventus. Och delad pott på den här arenan. Och det får vi se som ett nederlag än om vi individuellt då gjorde en bra match. Och i övriga resultat såg ni där. Okej, okay. Så det var debuten. Det var debuten. Man of the match fick vi. Men det är man ju inte helt nöjd ändå. Okej, vi ska se. Tränaren inne i en tung period. Säsongen spelar fantastiskt och förtjänar det. Okej, här har du skrivit med jättemycket. Det här är nog ett bra tillfälle att börja fundera på att höja din profil. Folk vet mer om dig, min vän. Säsongen spelar fantastiskt och förtjänar det. Tar vi vara på varje. Fick vi säsongens spelare i Nederländerna alltså. Tränar inne i en tung period. Det är mycket beslut nu. Du har aldrig spelat bättre än du gör. Nu är inte konstigt att talangskanten kommit för att titta på dig. Tränaren underpresterar, bra insatt i matchen. Men det är klart vi backar Allegri här, eller? Se åt tränaren att du gärna tränar lite extra för att hjälpa laget för bukt med de dåliga resultaten. Du tror på tränarens idéer, absolut. Det tycker jag är ju bra insats i matchen. Måste utvecklas som spelare, tycker jag i alla fall. Jag menar, alltså vi får bara ett kryss med oss. Det vet jag inte vad det är. Vi får fortsätta. Vi måste kolla lite kalendern kanske, hur det ser ut.
vilka matcher vi vill spela. Vi vill ju spela de stora matcherna egentligen. Vi har Bologna nu. Sen då, in i september, så har vi Salernitana. Sen har vi Napoli, Roma. De här, vi kan ju simulera två matcher förbi Bologna och Salernitana. Och sen har vi Napoli och Roma som är lite roligare. Och sen har vi ju lite... lite mindre möten här. Vad är det här för gäng? Det är Cremoneses logga. Aha. Como där också. Så vi simulerar två matcher då. Ska vi ta oss vidare här? Och naturligtvis så vill vi ju få träningen gjord. Ja. Gå upp lite i betyg. Eller försöka röra oss mot betyg i alla fall. Ska vi se hur det går för Frolovic då. Kom igen. Han startar i alla fall. 1-1 igen. Aj då. Vem var det som gjorde mål då? Frolovic efter 29 minuter. Jajamän. Jajamän. Ja. Okej, så vi har två kryss. Inte Dänge Lecce. Och sen Lazio dängde... Var det Palermo eller? Ja, var det. Till slutdatum. Okej, vi har övergångs... deadline day. Vad har vi för feta transfers då? Angel Gomes 28 mil. Joshua Wagnoman. Bino Gittens. Från Dortmund till Inter. Det är bara då... Om vi går framåt en timme då ska vi se. En timme i taget. Nya rykten. Medina. Till Lazio. Sätt käppar i hjulen för andra slags övergångsplaner om avvisan spelar i sista minuten. Det här är ju mer egentligen, alltså hoppa till slutdatum för övergångar. Alltså vi behöver ju inte stå still varje timme här. Vi har ingenting att göra här ändå. Det kommer inte ske någonting för oss. Como. Vi ser rivalen med 1-0. Palace. Värvar Kyuria. Okej. Okay. Lokonga. Aha. Lokonga där. Det är Conference League. Vad ska vi spela förresten? Varför var det Conference League här? Vad har liksom Juventus slutat i tabellen? Molde. Okej, okay, men vi då? Vi måste se tabell. Här. Välj tävlingsform. Champions League, eller? Kvalificeringsrunda. Är det inte... Ja, okej, det har inte kommit igång liksom. Vi kan inte se den. Jag hoppas ju verkligen att vi skulle göra det. Okej, så vi har lite mer aktiviteter att kolla på här. Beats ambassadör. Det känns som jag har fått den hur mycket... Är det liksom varje månad eller vadå? Skapa en barnbok med en konstnär. En serietidningsbok som beskriver din väg till proffsfotbollen. Ja, det är ju så härligt ändå. Vi har 400 000 igen då. Men det är så tråkigt att bara investera i alla de här. Risk, hög, sportutrustning... Det är så tråkigt att bara investera. Jag vill ju liksom ha lite roligare grejer på något sätt. Fortsätt. Salernitana där. Vi har två kryss än så länge, så det är inte så att det är något wow. Oh, landslagsuttagna spelare. Just det är ju det också. Vi har fått ändrat speltid på en match. Okej. Okay. Landslagsuttagna spelare då. Vänskapslandskamper. Det är lite tråkigt dock. Ukraina, Italien, Frolovic där har gått, Rabiot i Frankrike, Vea, USA, Chesney, Polen, Milik, Polen, Chiesa, Italien. Okej. En ny spelare har anlänt. Vem är det här då? David. Alltså David. Oklart, träna extra mycket David för att bygga upp ett bättre samspel. Okej. Varför kom den nu? Jag måste gå in och kolla på laget igen här alltså. Lag stats. Juventus. Jonathan David. Men kan man se... Man kan inte se historia, eller? Nej, jag vill inte jäm... Okej, ja. Nej, man kan inte se vart de kommer. Alltså... No. Jag vill inte jämföra längre. Lavic, Kostovic. Kostovic. Det heter han inte alls det. Är det någon mer jag tänkte på? Vem var det jag tänkte på? Det var någon jag ville kolla upp. Alltså kan man se på Declan då? Alltså det hade varit så kul att se liksom vart han har spelat in. Om han liksom har varit kvar och gått direkt hit nu. Eller om det är så att han... Ja, det kommer vi nog inte få reda på. Kalender då. Då har vi som sagt, där har vi vänskapslandskamper. Så vi har Salernitana och sen ska vi spela lite träningslandskamper med Sverige. Tänk att vi kan spela en av två i alla fall. Eller något sånt där. För vi är inte riktigt etablerat oss i landslaget ändå. Vi har två kryss. Så vi har ju börjat lite knackigt om jag ska vara ärlig.
Men jag hoppas ju ändå att laget ska kunna leverera bättre än det har gjort. Nu kör vi hoppat resultat, kom igen. Vi borde få med oss någonting mer än ett kryss. Vi lyckas alltså, det är Botheim som gör mål för Salernitana och sen är det Solé som lyckas kvittera i 86. Vi spelar 90 minuter och vad har vi betyg liksom? Frolovic 6,2. Snacka om blek insats. Moving on då med Frolovic. Fortsätter. Nu är det alltså landslagsuppdrag. Han har på sig landslagskittet. Det är alltid kul. Och vi har då Ukraina borta. Och sen har vi vänskapsmatch mot... Just det. För nu är det en ny samling så då måste vi göra det här igen. Sen hade vi match mot Italien hemma. Den är lite roligare också nu när vi har italienska kopplingarna med ligan och sånt där. Så tänker jag att vi fokuserar på italienska... Just där. Med italienska matchen. Vi behöver inte spela båda träningslandskamperna liksom. Matchdag. Ukraina. Hoppat resultat. Kom igen då, Frolovic. Gör det bra här. 3-2. Frolovic har gjort ett åtminstone. Två till och med. 16, 59. Och sen gör Jeppe Karlsson mål. Och vi vinner med 3-2. Det är starkt. Även om det är bara en träningsmatch är det bättre än ingenting liksom. Så där, och vi får också matchens lirare där. Och vi ska gå in och spela nästa match då mot Italien. Så aktuellt kontrakt, din väg. Vi kan också kolla scoutbonus och sånt där. Vi ska ju ställa in det där då. Sen, men det tar vi sen. Det tar vi sen. Sar har vi där och sen har vi Rinne i mål. Smith har vi där. Det fick jag ju förklara till mig vem Smith var. Emil Holm, Wålmark, Findell, Claesson, Ekdal, Gudmundsson, Karlsson. Okej. Då kör vi Frolovic i den här matchen mot Italien. Kom igen nu. Det här ska bli intressant. Kör vi då, Sar. Kom igen nu. Amin Sar. Och har ju då valt Sverige. Claesson. Spelar ut den till vänster. Nu ska vi se då. Gudmundsson. Och så Sar. Spelar djupet på Frolovic. Jajamän. Och så den är grön. Ja, men den bryts också fint av italiensk försvar. Nu ska vi se. Ut till höger. Nu kommer Berardi. Spelar in en centralt istället till Cristante. Cristante över till Pessina. Pessina försöker jaga efter. Vi jobbar bra hemåt som Frollo. Tar ett defensivt tungt arbete när vi är på Strawberry Arena. Sverige, för nu har den bytt namn. Makalös. Sakagni. In centralt nu. Försöker göra med en dragback. Bryts istället då. Och vi kan vända. Sar till... till Karlsson. Frolovic missar den bollrollen och Italien bryter. Italien rullar boll just nu. Försöker i alla fall göra någonting. Moise Kean med bollen utanför straffområdet. In centralt försöker han med djupledsboll till Barella. Barella får också bollen. Skottet kommer och det är en fin räddning av Sverige som lyckas hålla den här bollen ur mål. Vilket är lite tur. Nu ska vi se. Det är lite flyt måste jag ändå säga. För det är ett bra anfall ifrån Italien. Som hade definitivt kunnat resultera i mål för dem. Gå på djupet då. Bra, vi släpper tillbaka den där. Fint, inte Wålmark. Wålmark släpper tillbaka till Frolovic möjligtvis. Frolovic går i djupet, det får han också bollen. Vi kör en sån där fint. Och så en cutback, men då lyckas Di Marco stå på rätt ställe. Donnarumma nu. Åh, det är en låg boll, det är kyligt i Cristante. Barella åt andra hållet. Berardi återigen. Ut till Lazzari. Och Frolovic får ta lite lugnt i anfallet naturligtvis. Så det är Italien som bygger återigen. Moise Kean hade en fin boll in till Barella nyss som studsade fram. Claesson upp till Sar. Till Frolovic. Frolovic, ut till Karlsson. Lite turligt i den. Karlsson lyfter in till Frollo. Men lyft in till Frollo då. Claesson, nu. Bissan. Han väljer att ta emot och sen skjuta. Den går ut i inkasten där. Det är riktigt risigt. Di Marco, Sakanji på vänsterkanten. Frolovic stressar efter. Det är bara några minuter kvar innan halvtidsvilan. Och Frolovic har inte alls levererat i den här matchen. Han gjorde två mål i förra. Men nu har det sett tungt ut än så länge för den duktiga svensken ifrån Juventus. Karlsson nu i alla fall. Försöker hitta ytor. Det är Sarro och Frolovic som ligger på samma yta nästan konstant på plan. Vilket är lite svårt för våra medspelare att hitta oss naturligtvis. Gudmundsson nu. Stenor bollin. Det är Sarro som försöker droppa vidare till Frolovic. Men då är det istället Italien som bryter. Och det är Moise Kean som glider neråt. Berardi nu. Längs högerkanten. Det är Sverige som är lite osamlat. Berardi glider in i straffområdet. Släpp in och bakåt. Keen skottet kommer. Det är studs och det är väldigt, väldigt nära. Men Rinne lyckas fånga upp den här bollen. Och domaren blåser för halvtidsvila. Och det är tur det. Vi är lite lätt stressade.
Men lyckas ändå hålla det här mållöst under första halvlek utan att ha egentligen någon farlig målchans framåt. Vi behöver steppa upp som Frolovic nu i alla fall. Keen, Pessina, Cristante. Här behöver vi fånga upp bollen lite högre och kanske kunna skapa något typ av tryck på det italienska laget. Men de vet också hur de ska tackla det i Sverige. De har mött dem förr och det har gått dåligt förr. Men det var några år sedan. Speciellt nu i den här serien. Keen. Lazari. Keen igen. Bra Ekdal. Riktigt, riktigt bra jobbat. Sarri nu i djupet. Frolovic. Frolovic. Frolovic med bra fart. Frolovic med bra fart. Frolovic med en lång pet. Det där är bland de oskönaste petarna man har sett och Gatti plockar upp bollen. Ah, Frollo. Här kan det bli farligt. Sakagni nu. Han har med sig folk in också. Smith, bra brytning. Wålemark. Nu får du tillbaka en på ett. Nej, det fick du inte. Men om du hade gått i djupet så hade du fått tillbaka den. Wålemark, nu får den. Det är en glidtackling från Italien som inte når rätt destination. Wålemark då. Sätt tillbaka till mig. Du får den igen. Wålemark, vi måste bygga vidare. Kom igen nu, gänget. Smith byter kant. Ekdal där. Vi rör oss upp till vår forwardsposition igen. Härligt. Findell. Findell. Findell ut på kanten. Karlsson, bra. Claesson finns. Frolovic. Frolovic, skottet. Oh, det är bra Donnarumma. Får sträcka ut. Det visar han att när han väl får bollen i rätt ytor så är han ju vass, Frollo. Vi sätter in Elanga. Amin Sarr spelar klart. Det är bra att testa Sarr lite grann. Elanga är ju spelsugen. Naturligtvis. Nu ska vi se då. Frolovic kan ta den här. Ja, det är en svag... Det är ett svagt inlägg. Elanga, vi kan nicka vidare till Ekdal. Claesson, vi har rört oss in centralt. Vi finns ju centralt. Ni kan ju också försöka lägga ett inlägg. Jag har nog aldrig fått ett inlägg på huvudet, känns det som. Emil! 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 Men alltså... Oh, Donnarumma kyligt. Vi springer in i stolpen. 70 minuter på klockan nu. Risk att bli utbytt. Vad ska jag göra då? Går och försöker tackla. Missar där. Och det hade ju varit definitivt en en flopp om Frolovic blir utbytt i den här matchen mot Italien. Där vill vi ju inte landa. Som just nu håller i bollen vid 0-0. Ajajajaj, vi är helt off i försvarsspelet. Hittar rätt position. Jo, jo, tackar, tackar. Janne är ju som galen ut på vänsterkanten. Ni ser vad han skriker, va? Det står helt blickstilla. Tittar inte ens på matchen. Kino lyfter in bollen. Ekdal bra. Undan då vidare. Findell där. Vinner vi den? Nej, det gör vi inte. Cristante nickar in den. Pellegrini, Smith, bra brytning. Vi släpper ut den till Wålemark. Tillbaka till Frolovic. Wålemark, hallå! Varför ligger du och smyger bakom Di Marco? Det finns ingenting att passa. Berade nu, Moise Kean. Och det är fin pass in. Skottet, det är mål. I 82 minuten gör Barella 1-0 till Italien. Jag tror Frolovic är kvar på plan, eller? Nej, han byts ut. Han byts ut! Och Carlos Strandberg ersätter. Det är där vi är nu. Det går så dåligt alltså. För Frolovic. Och vi kommer förmodligen inte få in någon boll. Det får vi inte. Utan Strandberg kommer in och vi förlorar med 1-0. Vi gör inget mål. Aj, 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 aj. Ja, ni, alltså det där är ju faktiskt riktigt risigt. Och nu kan jag förstå ändå att... du är tillräckligt erfaren för att veta att alla spelare kan ha dålig dag ibland. Det är som spelar hur man hanterar det. Dålig matchinsats. Boka in ett samtal med tränaren. Poängtera att det är bara en engångsändelse. Påminn alla om hur bra du spelat tidigare matcher. Det är där vi är. Vi är lite kaxiga, eller hur? Det är lite Zlatan-style. Vi ska ju följa i Ibrahimovic fotspår. Det är därför vi går till vissa klubbar som vi gör. Det har ni koll på, ni som ser serien. Vid det här laget vet du säkert att alla kan ha en dålig dag. Det var det vi pratade om där. Landslagsuppdraget är i alla fall klart. Och vi har... då Janne då, skulle jag gissa. Starten är långt borta. Alltså det är ju inte rätt då. Perinne tillbaka. Okej. Här har vi ju startelva position liksom. I nästa match här. Mot Napoli. Det här blir intressant. Vi har bara 3 poäng i tabellen. Vi är på 12:e plats. Napoli istället har på 3 matcher, eller? Ja, 3 matcher full pott. Och sen har vi Inter och Fiorentina med 4 matcher, 4 vinster. Fan, det går riktigt tungt alltså för Juventus. Och det var det här som var problemet när vi spelade i Malmö också. Att vi inte... Vi spelade inte så mycket matcher. Och då tog det ju... Det gick lite snabbare fram genom säsong. Men vi tappade mycket på det också. Men det är ändå konstigt tycker jag. Det är ändå konstigt att de inte ska kunna vinna även om vi simulerar. Vi är liksom... Vi har ingen förlust än så länge. Men vi har 3 oavgjorda. Vad är det ens? Hur kan man starta med 3 kryss?
Ja, ja. Härligt avsnitt med Frolovic i alla fall, känner jag. Vi har tagit oss en bit fram i tabellen. Vi kommer väl försöka fortsätta köta på och simulera vidare och spela vissa matcher. Vi är 3 matcher in i Serie A. Nästa avsnitt kanske vi tar oss 5-6 matcher vidare. Vi har ju haft landslagsuppdrag här också, så det har varit fullt ös i det avsnittet ändå. Tack så jättemycket för att ni har kollat, och vi hörs nästa. Ta hand om er och hej!